Vi utvecklar en ny actionfylld vattensport som varken är beroende av vind, vågor eller båt. Vi har utvecklat en eldriven jetwakeboard som snart är färdig för lansering. Nu har vi ett riktigt spännande år framför oss. Vägen hit har varit kantad av många stora utmaningar och varit som att beskriva Mount Everest. Men tack vare vårt grymma team som har ett otroligt driv, en stenhård vilja, så har vi tagit förbi alla de utmaningarna. Snart så är vi förbi dödszonen.